Sök på Arvid och donera till hans bössa. Vill veta vad Arvids bössa är uppe i? 87 000. Herregud. Arvid, vet du hur mycket din bössa är uppe i? Nej. Den är uppe i 140 000 kronor. Ni kan få känna igen Arvid från Musikhjälpen i julas. Vi åkte och träffade honom ute på bildningen i Skövde. Vad är de här för? Teamspel. De sa ju att man kunde starta en egen buss och samla in för musiker. Men man arbetar mot barn. Ja. Och då så vill jag göra skillnad så att jag startar en bössa. Och skillnad skulle han göra eftersom pengarna från bössan skulle bidra till en värld utan barnarbete. Arvid åkte alltså skidor varje dag i en vecka. Och när han kom upp i 20 kilometer hade han samlat in hela 1,5 miljoner kronor. Alla känner igen mig när jag åker. Alla? De säger så här: hej Arvid! Du är bäst! Ja. Och vad säger du då? Jag säger, ha en bra dag. En av dagarna som var jobbigt. För då hade jag kramp i magen och att jag kanske hade ätit någonting som jag inte skulle äta. Jaha. Var det inte så att du tänkte på att du inte orkade mer eller att du ville ge upp liksom? Jag vill liksom fortsätta till slutet. Min pappa är uppväxt typ med längdskidor så att då så liksom blev hela familjen inblandad i skidor. Jag såg allt börja med min karriär i längdskidor. Vad är det du tycker är så roligt med att åka skidor då? Att sen så får man liksom gå in och spela när man slutar en sak. Åka hem, chillaxa, spela. Okej, men då går vi väl in och chillaxa lite då. Här har vi mitt rum. Den här skylten gjorde min pappa när de skulle heja på mig. Här sammanfattade de året och här är jag med. Jag fick den här av klassen för att de tyckte att jag var så bra. Det här brevet fick jag Jenny Rissved och så fick jag den här. Är det hennes autograf där kanske? Ja. Mm. Och Arvid, du är ju med på flera olika tidningar och sajter och sociala medier. Mm. Hur känns det att se sig själv så här? Jag var jättepirrig och så det var lite läskigt. Blev det mindre läskigt sen? Ja. Och nu då? Nu är det inte jätteläskigt. Det är inte alls läskigt nu. Hela bussen exploderar av pengar. Ja. Så, och så kändes väldigt bra. Sen musikhjälpen börja. Så jag har tänkt väldigt mycket på de barnen som står i fabriken nu och jobbar. Vad får det dig att känna när du tänker på dem? Sorgsen att de måste tvingas jobba. Arvid fattar. Arvid springer Arvid åker längdskidor. Jag kommer vilja göra om det här flera gånger om. Jag känner liksom att jag vill liksom göra mer skillnad i världen bara en gång. Och med skidåkningen då? Vad drömmer du om där? Jag skulle faktiskt kunna köra helvåsen om jag, när jag blir så här lite stor. Jag skulle kunna köra helvåsen. Skulle det vara en dröm? Och vinna. Det skulle vara en dröm för mig.